allihopa och välkomna till ett intro som Therese kör. Ja. Mm. Vi ska spela FIFA. Ni kanske såg videon från förra året. Och jag svär tyvärr en hel del när jag spelar också. Jag ska försöka att inte göra det, men det ska bli jävligt roligt faktiskt. Vi spelade då vi fick Pippo Inzaghi. Det var det sjukaste jag varit med om. Just det. Du nämnde honom som din favoritspelare. Och så fick vi honom. Tyvärr så finns det inga ikoner i år. Men det jag tyckte att du kanske i alla fall får kolla in, för de har tre olika versioner. Okej. De här ikonerna. Och de har alltså en, vad man brukar kalla för baby-ikon. En som är 85 ratad då, som är lite yngre karriär. Och så har de en prime. Och sen har de en som ofta är lite i slutet på karriären. Mm. Jag tycker att du ska få liksom inspektera statsen och säga lite vad du tycker om den här spelaren. Om man säger från 0 till 100, är det här liksom någonting som representerar Inzaghi? Tycker du hans prime? Alltså någonstans är det ju det. Han har ju, alltså han har aldrig varit egentligen en, det är det som är så intressant med honom. Han var ju aldrig en jättebra fotbollsspelare egentligen på det sättet. Han var ju liksom lite för långsam. Lite liksom för dålig, eller ganska mycket för dålig liksom i passningsspelet. Inte egentligen jättebra på att dribbla heller på det sättet. Och inte någon jättebra fysik uppenbarligen. Försvar, jag menar han låg ju på offensiv offside-linje hela tiden. Så att, men däremot måltjuven av rang liksom. Ja. Sen kanske han inte, han har inte, egentligen aldrig varit den som är känd för att ha det här superskottet. Men däremot så gör han ju mål i princip på alla skott han tar, så att. Det är en liten tidig Chicharito kan man säga. En lite bättre Chicharito skulle jag säga. Alltså när Chicharitorna var United, ja. Det är ju typ det du har beskrivit just nu också. Ja. I princip, men som sagt 95 avslut, 99 i nickprecision, 88 spänst, bra på huvudet. Och som sagt, allt det här man kommer ihåg med Inzaghi var ju att han ställde sig in i ryggen mot försvararen, drar ner i försvararens tröja och får frispark med sig. Mm. Ja. Det var Inzaghi. Världens bästa spelare genom tiden. Förmodligen. Och så vad, vi ska hoppa in i en draft. Kommer du ihåg vad en draft innebär? Att vi får en massa spelare till vårt lag. Mm, stämmer. Och vi ska få välja, och det är viktigt med kemi. Och det som har blivit lite svårare i år är att ligorna har ju balanserats ut lite. Tidigare så körde man mest bara alla liga. Mm. Men nu är det så här, Serie A, de har ganska många bra spelare. Premier League har ganska många bra spetsspelare. Mm. I Bundesliga som har tappat lite kanske. Tycker jag. Men vi ska i alla fall börja med att välja formation. Jag tycker att du bara kör. Jag gillar ju den här, va? Mm. Ja, men kör på det. Det känns väldigt italienskt. Jag tänkte precis säga att jag gillar ju att köra med den här trekvartisten som man kallar det i Italien. Mm. Spelar den bakom anfallarna där. Välj en lagkapten. Oj, det var ju inga dåliga lagkaptener. Nej. Jag tycker vi kan exkludera Cuadrado i alla fall. Ja, gud ja. Men då tycker jag ju att vi väljer Hazard såklart. Ja, Hazard, han är grym. Han är grym. Så bara trycker du på någon av positionerna. Så ska jag ställa ett fråga där. Vilken klubb är störst, Milan eller Inter? Milan. Varför? Men det säger väl sig självt. Det är ju, jag hade varit sina diskussioner häromdagen. Just att, vad heter det, att, för vi pratade om just det här att båda Milanklubbarna, eller Milanoklubbarna har gått ganska dåligt de här senaste åren hit och dit, och att Inter ändå ligger lite grann framför Milan just nu. Vad ska jag göra så att jag kan göra någonting samtidigt som jag pratar? Gå upp så här så bara väljer du. Du kan använda knapparna också. Vänsterback då. Mm. En vänsterback. Oj, Augustinsson är jättekul. Mm. Kan vi välja honom? Ja, det kan man utan också. Att det blir jättedåligt. Ja, men det blir jättebra. Ja. Grejen med Hazard, vi får nog börja med honom på bänken och byta in honom. För vi har inga yttrar, så då får vi ingen kemi på honom. Såklart. Mm. Vi fortsätter med mittbackarna. Nej, men just det här att båda Milano-klubbarna har gått ganska dåligt. Att det inte ligger lite före. Och sen så hade jag då den här diskussionen om att det trots allt är så att det blir en större grej. Nu är ju såklart väldigt färgad som att jag håller på Milan. Men att det blir en större grej när Milan går dåligt än vad det blir när Inter går dåligt. Ja, men det blir det. I och med att Milan ändå har den här ute i fotbollseuropa och världen högre statusen än vad Inter har. Men kan det inte ha varit med att det är en mer intressant klubb att följa också med Berlusconi? Och jo, så har det ju såklart också varit. Jag menar, och det som Berlusconi kom in och gjorde med Milan och sen alla de här skandalerna som var runt omkring med allting hela tiden. Det är ju klart att Milan har ju varit intressant på flera olika sätt och kanske inte bara för alla som är väldigt, väldigt liksom fotbollsintresserade. Mm. Vi väljer Varane här. Varane är ju fantastisk. Ja. Han är en riktigt, riktigt bra försvarsspelare. Går vi in på målvakt här? Mm, men alltså det är lite lika som jag tycker kring Mourinho är min favorit liksom. Och nu får jag mycket kritik. Men om Ancelotti skulle ha suttit där på Man United-positionen skulle det inte varit lika stora baller. Men det är klart att för Mourinho är ju en mycket större karaktär än många andra tränare.
Och han är ju väldigt mycket mer och har varit och kommer säkert fortsätta vara mycket mer kontroversiell än till exempel en Ancelotti som bara en mysgubbe liksom. Mourinho älskar man ju att hata på något sätt. Jag väljer faktiskt Sirigu här. Ja, gör så. Tänk på kemin bara nu. Nu ser det sådär ut. Men kan ju byta upp positioner. Jag fattar ju inte det här med kemin och varför det blir dåligt. Jag kan förklara det igen då. De ska länka till varandra på något sätt. De ska länka till varandra på något sätt. Det kan vara genom nationalitet eller liga, gärna både och, eller lag. Till exempel nu ska jag rekommendera Sergio Ramos. Ja, så, men det, honom väljer man ju oavsett. Ja, men förmodligen. Manolas har ju riktigt, riktigt bra. Skulle du säga att han är så där snabb i verkligheten? Tre snabbhet har han. Ja, det kanske typ, inte. Det är lika snabb som Varan. Ja, nej, det är han ju inte. Varan måste ju vara världens snabbaste. Ja, jag tror att han är 84 eller något sånt där. Så att, ja, vi pumpar vidare i högerbacken. Backlinjen ser ju rätt stabil ut. Ja, det tycker jag. Ska vi se om vi kan få något bra här också. Vi skulle kunna ta Bejerin, så länkar vi till Ramos med spanska länken. Det är smart. Sen är han ju en komplett värdelös fotbollsspelare. Jag tänkte precis säga, han känns ju inte så supersexigt. Men jag litar på dig här. Samma. Men orka att jag ska behöva välja mellan de här. Jag får tänka kemi här, tror jag. Ja. Jag är ju extremt svag för Iniesta, men han är ju inte jättestark här heller. Och han har han, jo, men han är ju spanjor. Så av den anledningen finns där ju kopplingar. Det finns det. Rakitic är en av mina absoluta favoritspelare. Han kopplar ju, om vi skulle få, han kopplar ju La Liga-länken till varandra också. Vilken är bäst rent kemimässigt att välja av de här då? För att så antingen kan du länka till varann med Rakitic, eller så kan du länka till Jorginho med Gündogan. Det är hugget som stucket. Ta Rakitic. Men det jag skulle säga om Jorginho, det är ju just det här att han är så otroligt bra i passningsspelet. Och vill Sarri spela det spelet som man ändå ser tendenser till att han vill spela med Chelsea, då kommer Jorginho vara den absolut viktigaste spelaren för att kunna spela det spelet. Men det sagt så kommer han ju aldrig i princip vara bäst i det här laget som fotbollsspelare, som komplett fotbollsspelare. Men just det passningsspelet och det ögat han har för passningarna, och sättet som han är bra liksom på att knyta ihop spelet på mittfältet. Ja, men jag håller med om det. Tycker inte att man ska underskatta. Jag håller med om det. Han växer varje match, tycker jag. Men jag hade en väldigt, väldigt negativ start, kan jag säga, till honom. Jag trodde att han skulle vara bättre, om vi säger så. Alltså, det är vad jag hör. Jag trodde att han skulle vara bättre i alla fall. Inte för att han har varit komplett värdelös i alla matcher, men jag trodde han skulle vara bättre. Men det var ju inga det var inte ett enda dåligt alternativ här, om man ska vara helt ärlig. Nej. Alltså, FIFA-mässigt så är inte Tseko i going speciellt bra. Inte Immobile heller, eller Zlatan. Egentligen för de saknar snabbhet. Nu är Immobile. Nej, men det är ju idiotiskt att inte ta Cristiano. Han har värsta superkortet här. Ja. Så det ser man ju. De kallas för Once Watch, men det är rätt intressanta. I FIFA så finns det vad man har för en Team of the Week. Och 23 spelare varje vecka, tror jag att det är. Då ger de uppgraderade stats ett nytt kort som man kan packa den veckan. Och har man den där, då uppgraderas det kortet varje gång han gör bra IRL. Ja, okej. Så den är väldigt värdefull att ha. Men nu spelar det ingen roll, för det ska vi byta ut någonting här? Går det, eller? Ifall vi vill ha bättre kemi. Jag skulle byta plats på forwards nu. Morata? Hur dålig är inte han? Jag trodde du menade att jag skulle välja honom. Jag, vad i helvete händer nej. Med Mbappé och Salah här? Nej, Mbappé tycker jag. Det tycker jag också. Men alltså, det är ju en absolut... Alltså, jag har sett dåliga spelare i Chelsea. Men Morata tar nog priset. Ja, det var ju... Han är sämre än Torres. Betydligt sämre än Torres. Det har ju inte blivit roligt med honom, tyvärr. På något sätt. Ja, så ska jag bara fixa lite taktiker och sånt där. Så att vi inte... Press vid dålig boll mot honom, så ska vi ligga jäkligt djupt. Det blir bäst så, känner jag. Långa bollar. Ja, det känns bäst så. Då får de här springa i djupet, helt enkelt. Jorginho får vara vår bollvinnare på mitten. Ja. Så får ytterbackarna bara stanna. Bejer in får täcka upp. Vad tror du om det här då? Jo, alltså jag är ju lite nervös att det här kommer bli ännu sämre än vad det var senast. Det kommer bli jättebra det här. Ja. Det kommer bli fantastiskt. Så att jag söker en match och ser om någon vill spela mot oss. Och så trycker du trekant nu. Nej, men alltså jag gör ju ingenting, Lukas. Vad ska jag göra då? Jag vet inte, hjälp mig! Nej. Bra. Adan. Jag kommer tjonga upp den här på Ronaldo nu. Okej. På höger forward. Åh, jag blir så stressad. Så. Nu kommer ni nicka ner den här. Nej. Som jag sa sist. Men du har inte tid. Nej, alltså grejen är så här. Bort med den! Det var mitt fel. Fan också. Nej, det där var ju inte så bra. Nej. Vi har bra byte nu, så vi får in lite bra spelare.
Vi hade ju bara det kanske mig du ska byta ut, har du funderat på det? Ja, man ändå kunde. Men jag kommer ihåg senast hade vi Balotelli och Inzaghi på topp. Vilken är egentligen den bästa forwards duon vi har nu? Ronaldo, Neymar eller Inzaghi och... Där ja. Oj jävlar, jag glömde bort att vi spelade. Mm. Du kan inte springa bort med alla mittfältar. Hallå, det jag blev så stressad. Där ja, där ja. Men du måste trycka lite snabbare. Vad menar du i försvarsspelet? Ja, men... Du kan inte bara stå och liksom köra italienska stilen bara armarna ut, kolla om det regnar. Det är så jag jobbar, okej? Okay? Okej, okay, ja. Oj. Sjunger iväg. Ja, det är en liten italienare det, det är du. Ja. Kvitteringar, fy fan vilken skit. Rakitic, jag säger ju att han är kung. Vilket mål. Älskar honom. Hur bra skulle du säga att hem som vi spelar mot är? Absolut katastrof. Är det med tanke på att vi är bättre än honom. Jag tycker vi spelar bättre än vad han gör. Gör vi det alltså? Ja, men det tycker jag. Det är kul. Jag tycker vi har alltså hyfsat kontroll på matchen nu när vi har börjat få igång passningsspelet. Så att... Vi ska bara försöka se till att vi liksom vinner alla bollar på mitten så att de aldrig kan anfalla, för jag blir så stressad då! Mm. Hur fan gör jag ens för att ta bollen liksom? Ja men jävla rövhatt! För ordens. Jodå! Yes! Hansan! Där sitter den! Jävla fint! Det är så enkelt! Jag har inte gjort någonting men det är så bra! Två assist! Men nu har vi en ledning att försvara här. Det här är lite annorlunda. Det är fan inte bra. Jaja. Men spring inte in i mig, din idiot. Nej. Ja, men vafan. Sabba inte det här nu. Jag vinner tillbaka det. Det är du som har givit oss det här läget. Då kan inte du förstöra det. Men! Missar du? Åh, tur. Annars hade jag aldrig förlåtit mig själv. Hade du inte? Jo, det säkert. Det var. Okej, vi är faktiskt på väg att vinna den här. Vi är inne på 91-30 här. Det är ju faktiskt helt jävla stört. Men vad är det för passning? Vi vann. Fy fan vad sjukt. Men då måste ju han vara jättedålig, den här killen. Det var eller tjejen. Ja, men det var ju det jag sa. Schalke 04 fan 1. Ja. Sorry bro, you suck. Uninstall. Han hade 24 tacklingar. Jag har aldrig sett så mycket tacklingar i en match. Är det så? Ja. Med 9 är ganska normalt. 24 är jävligt mycket. Men jag får ändå tacka er för att du har gästat. Vad har varit jobbigast med att vara här? Nej, men det jobbigaste var att jag var så extremt dålig i början. Och att jag avslutade fortfarande ganska dålig. Mm. Det var det jobbigaste. Mm. Men annars var det väldigt kul, precis som sist. Och det var ju jättekul att vinna faktiskt. Ja, det var lite roligare än 8-1 eller vad det blev. Ja. Vem skulle du vilja ha in till kanalen hit för att spela med? Vem skulle du vilja kunna tänka dig att titta på? Oj! Jag hade velat se dig spela med... jag skulle faktiskt vilja se dig spela med Daniel Kristoffersson. Okej. Okay. Expressen Disco. Mm. Mm. Det hade varit kul. Vi får nog ta och bjuda in honom då, tycker jag. Ja, och vad mer ska vi sammanfatta det här? Vinst! Vinst! Tack så mycket för att du har kommit hit till kanalen. Det var kul att du kom hit igen och att du tyckte att det var kul, helt enkelt. Ja, tack för att jag fick komma. Mm, så får vi ta en tredje nästa år. Absolut. Och då får du träna. Då får jag träna innan. Jag ska försöka att träna lite mer under året nu också. Mm. Och inte låta liksom kontrollen ligga där hemma och damma. Helt rätt. Så tack så mycket för att du har kollat. Glöm inte att likea och subscribe på min kanal för mer sånt här till framtiden. Så ha det så bra allihop.